Nu ska vi koppla in två glödlampor till ett batteri. Vi ska göra det på två olika sätt. Och det här är första sättet. Det här kallas för seriekoppling. Eftersom lamporna sitter så här, kan man säga, som i serie då. Kopplade till varandra. Från den ena till den andra och så tillbaka till batteriet. Om jag sluter den här strömkretsen så är det tänkt att de här lamporna ska börja lysa. Och det gör de, men de lyser så svagt här så att vi faktiskt... Hur kan vi få dem att lysa starkare? Jo, jag tror faktiskt jag tar ett lite starkare batteri. Det här står det ju 1,5 volt på det här batteriet. Men på det här står det 4,5 volt, så det är tre gånger starkare. Ska vi se om vi kan få lite bättre, så syns lite bättre här. Ja, det var ju stor skillnad. Nu lyser bägge lamporna. Och det vi ska jämföra med de här två olika sätten att koppla två glödlampor, det är både hur starkt lamporna lyser, men också vad som händer om man skruvar ur en lampa. Vad tror ni händer om man skruvar ur en lampa här? Vi provar det. Skruvar ur den lampan. Vi ska se om det är samma med om man skruvar ur den. Jo då. Skruvar ur den ena så slocknar vägg. Och det är ju för att strömmen går i serie. Den går runt hela vägen. Om jag bryter strömmen här, skruvar ur den lampan, så kommer inte strömmen fram till den här. Typiskt seriekoppling. Nu ska vi titta på parallellkoppling. Så här ser det ut när man har kopplat parallellkoppling. Att dels går det en strömkrets genom den lampan så. Men så går det en strömkrets vidare genom den andra lampan. Så där. Så de är inte kopplade bara direkt efter varandra. Nu ska vi se vad som händer med kopplar till batteriet här. Då lyser lamporna faktiskt lite starkare än hur det var med det här svaga batteriet när vi kopplade i serie. Och vi kan ju också titta på vad som händer om jag skruvar ur en av lamporna här. Vad händer då? När jag skruvar ur den så den slocknar, då slocknar inte den eftersom strömmen fortfarande kan gå den vägen. Skruva i den lampan och så skruvar jag ur den lampan. Så lyser fortfarande den lampan eftersom strömmen kan gå runt den här vägen. Så vi har fortfarande ett sluten strömkrets. Där har ni skillnaden mellan seriekoppling och parallellkoppling.